jättä, jättä sölhis. Okei. Nödstanna minst en gång på grund av dem. Sex, sju, åt, nio. The world's slowest elevator survey, 9 floors. Extremely slow on the elevator. Now let's head back down. Jag kommer göra ett stopptest här, så jag kommer trycka på stopp och öppna grinden ungefär. Thank you.
kun väg hissen. Den hissar en sån här. Vilket innebär att man kan bryta den här. Jag gör så här.